välkommen tillbaka till Sveriges sämsta television. Idag ska vi intervjua två häxor och en struts. Men först så ska vi kolla in väderleken. Här vid Gävle så ser vi att det kommer vara 5 grader. Det kommer regna pumpor mellan 5 och 6 på onsdag kväll. Här i Stockholm så kommer det regna pengar i 2 timmar. Mellan klockan 12 och 2 på morgonen. Här i Lappland så kommer det inte hända mycket alls eftersom politikerna bestämde så. Och här i Dalarna, vart det nu ligger, så kommer det regna is eller hagla. Jag tror att det kommer hagla. Mellan klockan 12 och 6 på kvällen. Och det är allt jag orkar nu. Tillbaka till reporten. Nu ska vi ha intervju med häxan Pranktant och assistenten Birgitta. Och deras husdjur, vad står det? Alibaba. Välkommen in till studion. Hej, vi har med häxan här. Med min lilla vän. Med min hjälpare. Brötta! Här har jag en låda med massa bra saker. Och där är min fantastiska husdjur Alibaba. Och vad vill du ha här? Avsluta nu. Okej, vad vill jag ha här? Jag vill intervjua er och ställa ett par frågor. Okej, men vad vill du ha skor? Nej. Jo, de är inte snygga. Sätt på dem här. En här på den. Nej. Jo. Här får du den här. Ja, det är jättekul, men jag... Det är jättestad, det var jätteskönt. Ja, det måste jag säga. Jag är vuxen och jag... Jag är skorna för små. Nej, de är inte för små. Sätt på dig bara dem. Jag tror att vi kan lägga undan dem en stund. Okej, vill du ha en iPhone 5? Nej, kan jag ställa frågor? Okej, vad vill du? Så, varför klär ni ut er till häxor? För vi är häxor. Ja. Dumbo. Och vad gör ni på fritiden? Ja, vi förgiftar personer. Vi har förgiftat kungen, presidenten, drottningen. Va? Vi kommer förgifta dig. Ja, varför du är här? Oj, men det låter ju jättekul. Nej. Mm. Vill du ha en iPhone SE? Fast hur menar ni när ni har förgiftat presidenten? Alltså, vi gav honom en dryck. Som så äcklig. Har ni varit i Amerika? Ja, och vi har varit Donald Trump, och det är fan, han är ju dum i huvudet. Så vi dödade bara de dumma människor, de snälla är ju jättesnälla mot. Joe Biden då? Nej, han är kvar. Träffar ni honom? Ja, han blev jätteglad där Trump tog. Ja, han bara tackar för att du dödade honom. Han fanns på engelska. Vill du ha en mobil? Jag har redan. Nej, men du kan få den. Nej. Den är jättebra. Nej. Jo, ta den. Det heter inte en iPhone 5S. Det är en bättre. Visst. Nej, sluta. Vill du ha den? Jo, du får ta den. Den är jättebra. Ja, vi lägger undan den. Nej, öppna den. Öppna den först. Den är jättebra. Du kan behålla den. Ja, tydligen så är ni inte här för en seriös intervju. Utan om ni ska leka runt det så kan ni gå. Nej, vi har jättebra saker till dig. Den funkar. Det är batteri. Ja, exakt. Okej, vi bara laddar. De här spindlar, de är så bra. Nej, slut. Just det, vi måste... Vill du dricka vår fantastiska saft? Den är jättegod. Det är... Kan det vara så att ni... inte har sett en doktor på lång tid? Nej, jag ska inte till doktor.
doktorn helt dum i huvudet. Vi var ju där igår. Ja, ja vi har ju opererat flera människor förut. Så vi behöver träffa någon doktor. Exakt. Vill du se min coola soppa? Vill du se den? Här! Ät den! Jättegod! Ta den bara. Okej, okay. Det verkar inte vara jag har. Varsin. Hur länge har ni alltså hållit på med att vara häxor? Typ sen vi föddes. Och vi är ungefär typ 1000 år gamla så. Vi föddes i en grotta. Ja. Vilken grotta? En grotta som inte finns längre, det är så synd. Ja men det är jättekul. Alltså, jag är så gammal. Jag har så många barn. Nej, jag skulle gå på väg och fräka andra barn och vuxna. Det var allt för idag i Sveriges sämsta television. Kom tillbaka över imorgon för mer. Jag tycker verkligen att kanalen borde stängas ner.